Jag tänkte att det är en vän som kan hoppa ner. Artilleri batteri! Fan, tänk! Det är så sänkt i mina start, så jävla hårt när jag söker. Nej, låt mig ta en rifle-grenade. Snälla, låt mig skjuta in den här. Ja. Nej! Åh, jag kom död på själv! Nu. Jaha, jag trodde... Jag dödade en fet, jag trodde att... Oh, fly! Nej! Ge mig lite ammo då! Jaha, men... Så jag kan skjuta nya granater. Det ligger. Varför tar vi inte även? Ja, har vi tagit även. Vi har inte...